er. Ny dag, ny vlogg. Idag kom jag hem till färdiglagad middag. Och det händer typ aldrig, men när det händer så uppskattas det verkligen. Ser ut att vara någon god fisksoppa här. Och så var det uppdukat med bröd och ost och jättegoda grejer. Så det uppskattas verkligen, verkligen, verkligen. Jag har varit på kurs idag igen och sen åkte jag och sålde lite grejer som var i huset. Och sen åkte jag och hämtade barna. Och därför var det extra skönt att komma hem och slippa tänka på middag. Så tummen upp för min man idag. Även fast han är sjuk och hängig så tar du hand om din lilla familj. Det är faktiskt folk som undrar hur du mår, älskling. Bättre. Jag har fått lite frågor om hur Martin mår och han mår bättre, men är fortfarande inte helt frisk, så han är hemma och kurerar sig. Det är därför jag blir extra glad när han orkar ställa sig och laga mat till sin familj. Så vi ser ifall soppan smakar gott då. Då ska vi se om den här soppan är... supergod, älskling. Den har du verkligen fått till. Ni som inte visste det, så är min mans... Oj, så här glad blev Oskar över att få soppan. Vill du inte ha soppa? Vill du ha en brödskiva istället? Nej. Med ost? Ja, då gör vi det. Visste du soppan först, Filip, så ska det du få... Det är tur att man kan ha brödskiva med ost och doppa i soppan om man inte gillar den. Men jag är en jättestor fan av soppa i alla fall. Det jag skulle säga var... Jag ska göra... Okej, jag måste... Ost! Icke ost? Nej. Skinkost? Okej, tittar in om en stund. Jag har ett problem. Vi får inte våra barn att äta fisksoppa. Och Filip äter ju. Ja, Filip äter ganska bra, men han gillar ju brödet mer. Vad gott, Filip. Bra. Men Oskar, den här lilla busen. Var det gott? Ska du smaka lite? Var det gott? Bara vatten. Oj, bara vatten. Har ni något tips? På hur man kan få barnen att äta... Ska du smaka? Lite? Äta bättre, nyttigare mat? Är det vi som har varit för snälla? Eller... what to do? Kom gärna med tips här nedan om ni har några toppenbra maträtter som era barn älskar. Oskar, illa. Gillar du inte fisksoppa, Oskar? Ska du smaka? Tjena, dag 2 på min vlogg. Jag totalt glömde att fortsätta vlogga igår, så vi fortsätter idag istället. Idag har jag bara varit på kurs igen. Oj, är det jätteofokus? Har du ändrat någonting här nu, eller? Nej, jag har ändrat... nej. Nu? Där är Martin. Jag blev positivt överraskad när jag kom hem för att se vad Martin håller på med. En vlogg! Eller ja, det blir våran trailer till kanalen. Och om ni har missat den så ligger den uppe på kanalen nu. Och den är alltså våran trailer. Bättre sent än aldrig, skulle jag vilja säga. Idag händer det inte så jättemycket kul heller. Så jag antar att min vlogg kommer bli en 3 dagars vlogg och att jag kommer fortsätta imorgon. För som ni ser, Martin sitter där. Ska vi se vad pojkarna hittar på. Där har vi en. Hej Filip! Där sitter den här. Och nu värmer jag soppan fort. Så nu är det middag. Oj, nu är det middag och så ses vi kanske om en stund eller så hörs vi imorgon. Tjo!
Nu hörni, det blev mer bloggande. Oj, nu står Martin där halvnäck. Men vi ska ut på lekplats med barna, så ni får hänga med. Skoj va? Yay! Vad gör du, Oskar? Han hostade bara lite. Är vi ute och går? Jag är inte på, jag är på kikar. Oj, oj, oj. Mysigt att vara med familjen. Ja. Spring! Här kan vi inte vara, Filip, för det är massa vatten. Och vi har inga riktiga kläder på oss för att vara. Vi får leta lite till då. Vi är på lekplatsjakt eftersom vi precis har flyttat hit, så vet vi inte så mycket var ting är. Så nu är vi på lekplatsjakt. Var ting är? Var ting är? Hittar du någon, Filip? Hittar du någon lekplats? Nej, jag ska kika. Ja, det är bra. So many years gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel it? Har ni fått is? Var det gott? Vad sa du, Oskar? Och vad gör du, älskling? Släck till bränder. Nej, sätt inte andas in det där. Varför fick ni is då? Ja, för att ni var så snälla inne i butiken. Oj, vad gör du, Filip? Oj, var den så god, eller? Oj, vad var det för något? Vad är detta för nytt du har köpt? Åh, var det gott, eller? Mer! Vad var det för något? Får jag smaka, eller? Oj! Jag får se på den. Ja, jag får inte fokus, men det såg gott ut. Ska vi gå hem nu? Let's go home. Det här blev ju faktiskt... Kom till dig. Mamma, vet du vad jag tänker på? Vannmelon. Vannmelon, ja. Var den god? Här ser vi vannmelon. Jag tycker faktiskt att denna dagen blev bra. Jag tror inte jag behöver vlogga imorgon, eller vad säger du? Nej, har vi haft göj idag? Det har varit så mysigt. Så nu ska vi äta vattenmelon, läsa saga och sen är det faktiskt läggdags, eller hur? Så kan du säga godnatt till vloggen? Godnatt! Godnatt! Godnatt, Oskar! Godnatt! Kan du säga godnatt? Godnatt! Glöm inte att prenumerera, så ses vi snart igen! Hej, hej, hej!